Sintu, som fått pepparspray i hela ansiktet, spottar och fräser. Han har tar en plastpåse och håller för mannens mun. They gave answers rather than posing questions. He knew that to win his argument, he would need Roosevelt to override the competing demands of his own military and civilian advisors in and around the White House. To this end, he dispatched a to Washington direction. It was a well-aimed blow. Churchill was mesmerized by Bomber Command, with a flair for self-promotion that would be rivaled only by General Bernard Montgomery. Harris, aggravated by the shipowner's casual failure to provide their crews with the rudimentary equipment and training required to save lives. Confusion and incompetence too often led to a greater loss of life than otherwise would have been the case. In this instance, the U.S. Navy's official historian noted, kan du spara 1,000 lappar varje år genom att byta till ett billigare elbolag. En extra bonus helt enkelt. Jämför och byt elavtal på elskrivet. Nu måste vi verkligen gå hela vägen upp. Vi ser ju rätt fina grejer därifrån. Pressen ligger på världstvåan Belgien ikväll i EMs andra kvartsfinal där Wales är det andra laget. Belgiens förbundskapten Mark Wilmots lyfter fram tålamod som en nyckel att låta walesarna komma till anfall också. Et puis on peut les laisser venir aussi. Jag känner er. Ni är en framstående domare. Ordförande, allt det här är helt vid sidan av ert försvar. Pierre Laval. Jag talar till er som ordförande. Kompletterande upplysningar. Ett uppskov. Ordförande, tänker ni låta mig tala? Pierre Laval, jag har tydligen inte möjlighet att hindra er. Ordförande, jag har redan givit er 2 varningar. Vill ni att jag istället för att ge er en 3:e ska låta föra ut er? Jag upprepar att om ni inte har någon försvarsadvokat, då är det inte vårt fel. Pierre Laval. Skurar av och till lokalt intensiva med åska 16-20 grader och för det mesta svag vind. Vi har pratat fotboll, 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 men nu är det ju över. Vad kan man hitta på nu efter det här mästerskapet? Det kanske inte är fotboll man ska längta efter det första, utan man kan ju kolla sig runt där hemma framför radioapparaten. Och det sitter personliga rekord på 1500 meter utomhus med nästan 4.